Okej, så jag har 15 minuter på mig att klara spelet. Ni kan se timern här nere under skärmen här. Att jag har en kvart på mig att klara spelet. När den här timern går ut, då dör jag. Och då är allting över. Så vi måste skynda oss här. Vi har kanske alltså en enda sekund. Jag måste hitta gruva, järn, sten, tools, diamanter. Allting vi någonsin hade velat ha. Jag hade varit så snabbare förr. Jag kan gå lite snabbare en gång. Men annars. Snabbt upp. Jag vill ha lite mer trä innan vi går ner i gruvorna. Jag måste ha lite järn. Hink, flinter, stil, du vet, nether. Kan jag sköld så vi faktiskt överlever. Mat hade varit nice. Så ta dig. Hej. Jag får smälta det sen om jag behöver. Men lite snabb mat direkt. Så här det räcker säkert. Cool. Amazing. Okej, nu kommer twisten. För det här är inte bara klara Minecraft på en kvart. För det hade jag inte kunnat göra. Bara on the fly liksom. Så twisten här är att, oj, inte om jag, ifall jag gör ett par kolblock här och jag bara står på det här och snikar, så får jag plus en minut. Plus en till minut, plus en till minut. Och nu har vi nu är över en kvart igen. Så basically har vi gått plus nu i tid. Och här på skärmen så ser ni alla saker som ger mig tid. Så grejen är, alla typer av ores och mineraler, liksom sådana grejer, kommer att ge mig tid om jag liksom står på dem och skiftar. Så koppar, kol, diamanter, guld, netherite, quartz, you name it. Vi vill ha allt det där för att bara skaffa mer tid, nog med tid så vi klarar av spelet. Så vi fortfarande vara snabba och liksom så snabbt vi bara kan. Men samtidigt så vill vi också samla resurser så vi får mer tid. Okej, så vi måste hitta en bättre grotta, för den här grotten var helt fake. Och sen behöver vi hitta typ en by hade varit nice, så får vi lite snabba tools. Mat behöver vi och allting. Oh, en rune portal där. Okej, vi ska upp till den, sen till berget, för att se ifall det finns något liksom som vi kan nytta oss av här. Oh, det här är bara med guld. Okej, jag fick, oh, här är en grotta. Okej, vi ska ner till grottan. Här måste det finnas järn ju. Ja, här finns det mycket grejer. Och då järnsvärd. Okej, vi måste göra ugnar och allting, smälta grejer direkt. Om vi hittar 9 diamanter kan jag få 15 minuter. Bygger det ganska OP. Måste göra många ugnar för att smälta allt jag behöver. Okej, vi har just nog för en iron pickaxe. Måste göra sköld och lite, du vet, sådana saker. Vi har 8 minuter och 30 sekunder kvar här. Men vi har mycket som håller på att smälta och mycket ores här omkring. Vi gör de här lapisblocken och bara hämtar dem. Så där har vi nog på 11 minuter igen. Och nu har vi en halv stack koppar. Så vi kan bara ta här och bara plank, plank, plank. Plonk, plonk, plonk. Så jag har för mycket ugnar här. Jag smälter allting samtidigt. För jag vill vara efficient här. Det ska gå fort och snabbt. Allting samtidigt. Jag fick en liten idé här, hörni. Vi bara claimar allt det där. Jag tänker så här. Jag har en liten idé. Oftast under såna här vattengrejer brukar det finnas en större, alltså stor grotta. Så jag tänker ifall vi går ner hit och försöker se ifall det finns något värdefullt här nere. Så redstone lapis och typ, I guess, quartz hade varit riktigt nice. För quartz behöver det vara 4 istället för 9. Och det ger en halv minut. Och där är en spindel som kommer att ramla på mig. Oh, nej, okej. Okay. Den dog. Lol. Ägd. Ännu mer kopparblock. Och lite lapis. Och lite redstone. Men, hallå. Oh my god. Teresa. Jag får lite AFK där. Jag väntar på saker skulle smälta. Och så kommer 3 zombies. Nu har vi smält typ allt jag har haft här. Och vi har typ en halv 33 minuter. Vi är typ dubbla tiden vi börjar med. Så det här är sjukt nice. Det var en bra grotta att hitta. Det gäller bara att hitta den här lavapoolen. Så jag kommer förlora all tid jag nyss har tjänat upp på att bara hitta en lavapool. Literally. Vart är den? Alltså den där grottan är ganska djup. Alltså snackar vi en jätte djup grotta liksom. Det. Vänta. Diamant. Redstone, diamant. Lava. Okej. Okay. Vet att nyss är guldgruvan. Eller diamant. Alltså, oh my god. Oh my god. Allt jag någonsin hade velat ha. Och en direkt vattenfall rakt ner. Oh my god, vilken cool grotta det här var. Ni fattar det här. Det här är värdefullt. Frågan är ifall det är värt att göra en diamond pick. Nej, det är nog inte värt det. Mer diamant. Vänta, vart var diamanten? Här. Mer diamanter till mig. Mer diamanter. Alltså, det finns så mycket diamanter här. Det är sjukt. Och till och med en spanner. Men jag vill ha mer diamanter. Kan jag få 2 diamantblock? Det är nog finns så mycket diamanter. Mediumklump. Alltså, det var typ så 4 diamond liksom klumpar här. Insane. Och det här är en stor en. Ho, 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 ho. Nej!
Nej! Men vad då? Jag var fast i ett hål. Och du vet, du ser, jag förlorar 13 minuter. Jag förlorar hälften av min tid här dock. Jag visste inte om den här informationen. Jag visste inte om att dödsfall betyder hälften förlorad. God. Ja, det nästa berge är right. Ja, okej. Okay. Alltså den här låten så säger don't mine at night var ganska accurate. Alltså, man skulle inte ha minat när det var natt. Don't mine at night. I know you're looking for the cave and it's looking and you... Looking kind of brave, going right there, don't mind it, jag ska visa ord. Okay, jag är precis typ ovanför grottan här. Jag behöver snabbt skynda mig ner dit. Alltså, jag tror inte jag behöver göra några items. Jag tror bara jag behöver beelina rakt till min grav. Oho! Okej, jag ska hitåt. Mina saker! Aj, nej. Det är så mycket mobs! Kom igen. Ah, jag kom till alla mina viktiga saker. Jag kan inte springa. Skölden. Min sköld. Jag tror literally vi överlevde. Jag trodde vi förlorade någonting. Okej. Okay. Oh my god. Det där var lite för stressigt. Vi måste lägga ut alla våra ugnar och smälta grejer direkt här. Redstone mängder. Jag förlorade alltså så mycket mer tid. Vi tar de här diamantblocken. 46 minuter. Vi är plus i alla fall. Men vi förlorade typ 18 minuter. Både för jag var tvungen att springa hit igen. Samt jag förlorade hälften när jag dog och allting. De här såg när jag var på väg hit ifrån min död. Vi kan göra två till diamantblock. Jag tänker, vi gör det. Men eller, vi borde spara dem egentligen. För ifall vi död förlorar vi, alltså har vi en timme, förlorar vi 30. Ifall vi har typ så här en kvart, förlorar vi bara 8. Så tekniskt sett, ifall vi skadar senare, vilket jag inte planerar. Men ifall det råkar hända. Så är det nog bättre att vi använder dem eftersom och inte allting samtidigt. Nu springer jag ifrån dem. Hej då, jag sticker långt härifrån. Det är en låt. Och så bara sticka in i Nether. Men jag fick en idé här. Vi sticker tillbaka en sekund. Jag fick en idé. Vi gör en säng. Så där, ifall jag dör, då behöver vi inte springa i 5 minuter. Vi bara beelinade för en och döda draken så borde vi vara fine. För jag ser en bastion där. Så här borde vara poggers. Är det en till bastion där? Oj, menyer. Jag har ingen guld armor. Jag trodde jag tog upp den, men jag kan hade spana borta vid min gravplats. Då måste vi tyvärr ta bort en av våra guldblock för att armor mot piglins är viktigare än när vi överlever i 3 minuter till. Bärstien, bang. Och har de julklappar till och med här till och med. Alltså, de är ju för bra. Åh, en stor julklapp. Tackar, tackar. Nej, men gå inte sönder nu. Jag behöver hugga guld. Kom igen. Ah, okej. Okay. Varför är det inga piglins här? Ser vi inte en massa lava här ovanför? Gillar de bara inte mig? Har jag liksom... Sa jag något dåligt liksom? Eller var jag lite dum? Eller... Tjena piglins. Ni gillar mig. Ni är inga brute-vänner här, right? Ni är allt jag behöver. Alltså, de kommer bara 4 enderpearls. Det är ganska dåligt av er, alltså. Hej på er, brutes. Ja, ah, ni bara ramlar ner. Alltså man inser inte mycket bra saker här egentligen. Ganska dåliga. Alltså okej. Okay. Vi får steka till den andra bärstenen. Jag tror det var en treasure. Den har mycket guld ditåt. Och förhoppningsvis så har den också en jättefin fortress bredvid sig. Här är dock väldigt många endermans. Jag kan inte passa upp på det här. Kom igen. Hit med enderpearlsen. Jag hade alltså ett lootingsvärd hade varit drömmen. Alltså varför är det typ... 5 endermans här. Oj, varför är det en enderman hangout här? Och jag var inte inbjuden. Varför? Vem slog mig? Du knockar nästan ner mig för världens klippa. Du är farlig och du får inte vara kvar här längre tyvärr. Det var väl förvånansvärt många endermans här. Så det var ju typ, alltså jag har typ 8 enderpearls nu. Jag har 15 enderpearls så jag är nöjd. Nu är det bara ett fortress. Men du... Tråkig du ska vara. Ja, exakt. Ägd. Fortress. Yes, that fortress. Let's go, baby. That's what I've been waiting for. Fortress. Och så ni. Är det värt? Jag tror det är värt en enderpearl här. Och en enderpearl. Vi har 14, det är lugnt. Oh my god, vad det fanns mobs här.
Jag vill bara, jag vill ha en spaner, tack. Jag orkar inte vara mer. Perfekt, rakt en spaner. Två, de är precis bredvid varandra. Literally så nära varandra de kan vara. Ja men tjenare hörni. Hur är det, hur är det liksom? Trevligt va? Tackar, tackar. Mitt öga rinner, förlåt. I get to fight there just nu. Mitt öga rann. Oh my god, där var with the skeleton bakom mig. Och tack för den sista, jag sticker. Hejdå, suckers. Alltså jag vet inte om vi behöver använda de här sista blocken. Vi har 20 minuter kvar. Och alltså det har gått snabbt nu de här sista. Okej, vi ska minus 16 grader. Och där borta en by. Nej, vi behöver inte den nu i alla fall. För vi ska vidare. Hej, oink. Hej, oink. Hej, oink. Kom igen, vårt stronghold mitt ute i havet. Jag kan se portalrummet direkt. Snälla, bara ett stronghold mitt ute i havet som jag kan se portalrummet direkt. Snälla, vårt stronghold där jag kan se portalrummet direkt. Det där är en tongue twister. Snälla, säg. Snälla, säg jag kan se ett stronghold med portalrummet. Snälla, säg jag kan se ett. Snälla, säg jag kan se ett stronghold där portalrummet syns från ytan. Snälla, säg. Det är typ ett tongue twister det där. Snälla säg jag kan se ett stronghold. Säg det fem gånger snabbt. Snälla säg jag kan se ett stronghold och syns på ytan. Snälla säg. Ah! Nej. Jag tror vi är ganska nära. Så jag tror inte vi är för långt ifrån. Måste vara nära nu, right? Oh, det här! Okej, vi har hittat det. Det är spännande. Jag tror, alltså, jag tror så här. Vi kommer kunna klara det här utan att spendera våra block alls. Där har vi det. Så enkelt. Så enkelt det här spelet, alltså. Vi har väl säkert nog med saker, right? Tre till. Titta. Jag har till och med tre extra grejer. Okej. Jag är så confident att vi kommer klara av det här. Så jag tar alla mina diamanter, gör lite armor och jag gör lite sån. Eller vad bättre om jag gör så tror jag. Så jag kan få ännu mer bara armor. Jag tar det här och gör in till lite sån. Jag är så konfident. Och så slänger jag bort allt det här. Och jag kommer bara, jag vet inte, råka ha lite lav åt det hållet. Så kanske de bränns upp. Jag kommer inte behöva dem ändå. No way. Så går vi och dödar draken. Alltså det här var ju typ jätteenkelt att skjuta ner de här tornen. Alltså piece of cake. Okej, okay, this is it. Yes. Över det. Jag har diamond armor och allting. Och det där är hur man klarar av Minecraft på typ bara en kvart. Visst, jag kan extenda den här kvarten typ över en timma. Men en kvart syns på nyår.